Hallå! Kul att du hittade hit. Kör vi igen då? Jag provar en ny bil idag. Jag har kört den förut. Det gick ganska bra med den bilen faktiskt. Då. Designat om den lite grann. Den är som rör sig efter musiken också. I framme lyktorna där. Även bak va? Utblåsen här. Så ska jag byta låt en gång så här. Lite tempo. Okej, bara lugna låta bara för det. Här. Jag vet inte om det rör sig så mycket nu. Men jag gjorde det förut. Kanske svår musik och hänga i takten, men vi ska se det strax, då kommer det igång tror jag. Schyssta fälgar jag fick förut, Exotics fälgar fick man trade upp förut, men du var med. Jag gjorde det. Jag ska testa då. Schysst med eldflammor på sidan också. På bilen. Kan du komma igång låten eller? Här är den andra färgen förresten, det vart orange. Oj, nu bytte jag låt bara för det. Jaja, skitsamma. Kör. Jag står verkligen upp i ranking här alltså. Hoppas det är en sån bra dag idag. Jag har kört en match innan. Inte med den här bilen, men vanliga bilen. Det gick hyfsat bra faktiskt. Det är ingen match. Jag vet inte om jag ska försvara eller om jag ska bara ösa på. Vi får se vad jag känner för. Helt enkelt. Oh my god, det var direkt, skämtade jag mig. Jag tror inte att det går in faktiskt. Inte igen, kom igen nu. Oops, jävla högt upp igång där.
Han sköt på min bil och därför bollen var därför det var så jävla fjong på den. Lite ovan på den här bilen känner jag. Jag vet inte om det bara just nu, men det känns lite ovan faktiskt. Den här inåt så är det. Ah shit. Perfekt pass till honom där, kommer jag sätta den då? Nära. Upps, jag missade den totalt. Skämtar med mig eller? Ah. Så mycket jobb, först där och sen där igen. Ah, nu ska jag bara gå in då, tycker jag. Det här, som är rätt. Skönt ljud det var den här bilden. Nu har jag det varit. Alla tre här är inte bra allt. Ja, vet inte. Jag tror det går inte bra. Fan, kan missa en. Jag tänkte åka på den, så missar han den jäveln. Det missar jag också för att vara med på. Det blir mål på det också. Det blir det. Åh! Oh! Det gick. Jag såg att han gick på det, så missade han den. Då att att jag också ställd. Kanske ska vara så att jag bara ska köra då. Skit i vad de andra gör. Helt enkelt. Jävlar. De har stött. Skit det var en timpa helt enkelt. Bara ösa på istället. Nära ögat. Ah, nära ögat. Satt den. Långt flög jag inte. Inte alls långt. Får göra mål i alla fall. Det gick trevligt. Fan, så många mål gjorde den där kärlek som förut. Många mål jag kunde göra, 3 versus 3. Fan, hur många mål gjorde jag? 3 eller 4 stycken. På en timme. Jag har gjort 2 redan. Det är bra. Tråkiga med medspelaren, så är ingenting i chatten. Absolut, absolut ingenting. Jag tror på sånt där. Som sagt, han missar den här jäveln. Han höll på att göra självmål där. Tror så kom jag bakom där. Det är för enkelt, seriöst. För enkelt. Tur, han gjorde fan att fel håll med bilen till och med. Dessutom. Thank you.
vägen. Någon som inte försvarar. Fan försvarar där. Härligt. Nu är alla tre här. Har chansen att kontra. Men det hann inte. Lite ovan med bilen alltså. Det måste jag ju säga. Jag behöver det där eller? Det gjorde jag. Fan han är uppe sist där. Skit också. Ah, jobbigt läge. Jag behöver inte torska första matchen gärna. Ah shit, jag får fucka upp där. Två gånger om. Såja. Den här specialiteten har varit först vid kanten där och så tar den direkt på vallen. Då går han taget. Men... jag gjorde alla tre mål här. Nej, jag gjorde tre och fyra. Det är bra. Bra, bra. Upp en nivå. Det känns skönt att komma upp till guld. Hög guld 2 i alla fall. Idag. Det känns som att... man behöver inte... Man kan koppla av lite grann, om man säger så. Backa hem lite grann när man ser en annan hoppar upp i luften. För de träffar oftast bättre. Än de lite längre ner. Det skyller ganska mycket på de här... guld 1 och guld 2. Och guld 3 förstås då. Tycker stort glapp däremellan faktiskt. Ja, dubbelträffar. Kom igen. Här får jag ett dubbelmål. Helvete vad nära. Vi är första dubbelträffare i så fall på mål. Helvete vad nära var att jag gjorde det. Jag kunde tänka mig att jag hade gjort mål där. Jag hade glad att bli. Jag blev jätteglad. Vad gjorde de andra då? Seriöst. Så hade hundet dit, ja. Skit alltså. Känner i alla fall säkrare. Oj då. Känner i alla fall säkrare. Wow. Känner mig i alla fall säkrare nu när jag har fixat rätt vinkel. Det var inte bra kanske då. Jag har inte lyckats hitta bra inställning, tror jag. Vända på det här igen då. Helt enkelt. Fuck. Det är turbo. Och den här ögat. Thank you.
Ja, det står bra. Försvarar. Det är ju irriterande. Fan också, jag måste ha turbo. Det går fort min turbo känner jag. Ah, det känns som att jag faller med i matchen. Det är med i livet nu igen. Ja, mindre bra kanske. Mot att måla nu känns det som. Jag tror jag har kommit, ja, ja. Kanske dumt att chansa alldeles för mycket också. Vi får inte få trean får de inte på, då är det problem. Oh my god, träffa den här bollen. Nej, det missar den. Nej, piss. Dåligt team. Jag kan inte vara överallt. Han har jag fick till en jättebra träff där på bollen faktiskt. Gå in, eller? Äntligen, eller? Nej. Skit. En turmatch. Klicka. Jag kört ändå, kan jag säga. Vad hände där egentligen? Den lobbar precis över han. Annars hade jag träffat... Annars hade jag rätt med att dutta till den där i slutet. Ja, det är lite skill ändå har jag. Inte för att jämföra mot någonting annat, men det är jävligt bättre än innan. Va? Nej, jag skulle ha väntat där ju. Skit, hinner jag inte hit. Fan, jag skulle ha väntat där. Ibland går man på för mycket. Också, gör en mån också. Skit också! Jag hade kunnat ju få mål där, fan mållinjen. Hade inte jag bara hade väntat en stund till så. Nu känns det halvkört, måste jag säga. Sätt den då. Oh my god. Du skämtar med mig. Jag gjorde värsta passen där alltid. Så träffa min bil jävel. Det såg jag själva. Oh my god. Går riktigt bra nu alltså. Träffar många många bra träffar oss där. Det är bara att jag är lite vilsen och gör mål annars. Kom igen, satsa då. Fan, vi har ingenting att förlora. Då
åka ner igen. Det var ju fan inte värt det, tycker jag. Kanske är bra den här bilen. Hoppas på det. Vad är för färg förresten? Kolla vilken färg jag var. Shit, det är inte bra. Det är så van att vara blå nämligen. Bilen ser ju fan blå ut också. Det är skitsvårt att veta vilka färger är. Är verkligen orange? Det är va? Bilen ser blå ut där. Det är skitjobbigt då ju. Och kolla, jag kanske har gjort fel med färgerna. Jag trodde att det var röd fram till. Nej, det är inte. Jag gjorde nog gjort fel med färgerna fan. Jag fixar efter den här matchen. Det var mycket bättre. Äckligt, det känns att vara orange just nu. En blå bil. Det ska inte äckligt. Oops, jag missade den. Jag skulle vinkla att den var tanken. Eller lyckoskott, herregud. Det var bara för rensa liksom. Varför sätter du bra med den här bilen för? Åh, jag gjorde sådär fel igen. Oh my god. Den här ögat. För riktigt var det där. Den här är chansen. Varför har vi missat den bara? Mm. Den här igen. Ska jag vara på målvakt verkligen då? Det är bra det. Och igen nu, jag ligger efter hela tiden i tanken. Raka för bilen, det var bara tur mål igen. Nej, det börjar. Packa upp här.
Nej, jag vet inte vad som har hänt. Du skämtar med mig. Du bara blockar lite snett på sidan där. Vilket skitmatch det har varit. På min sida. Kanske vi är bättre laget liksom. Dubbelträff igen. Va? Det är bara tur det här laget. Herregud vilken tur de har. Farliga när han är mitt i det. Oh my god. Nej, för fan bort på bollen. Tursnubben där, fan det är farligt. Nej, jag missade den bollen. Vad är det som händer? Seriöst? Den där jäveln igen, eller? Han har bara gjort turmål, alltså. Eller? Kan jag göra igen, eller? Åh, det där är fan irriterande. Guld 2 stod det dessutom. Fan, vi kan upp sist kanske, eller? Jag kollar färgerna här då. Vad var det vi sa? Vad är det för färg? Vet man vad det är för färg det här, eller? I taget. Det här är blå. Ja, det är fel. Fortfarande har den här färgen. Det är det här jag ska ändra på biltypen ju. Här är blå, var det inte det? Equip to blue. Equip to red. Så var det rätt nu? Blå. Gul. Ja. Orange. Ska ändra till orange också då. Så. Det kan bli riktigt starkt med de här färgerna. Så är det. Det är coolt tycker jag. Så att det finns riktigt orange. Det är lite synd. Kör den där. Så. Nu då kanske man fattar vilken lag man är med i.
Har inte gjort det, alltså, tumme upp klippet. Uppskattas. Kul. Kan få någon tumme då och då. Mycket man anstränger sig liksom. Måste jag vinna den här matchen, vi får åka ännu längre ner. God. Det är dags för det måltorkan nu när jag gjort mycket mål innan. Det är ingen mer mål den här veckan. Inget turbo problem. Jag är nervös nu igen. För jag vet hur mycket den här matchen betyder nu. Nej, kom han där för. Utan på att jag kom där. Så man ska göra. Istället för att han försökte ta den eventuellt. Så, kul mål. En duktiga spelare. Jag tänker lite. Nej, att jag missar den där. Vi är mån att jag missar bollen eller? Ja, jag klarar det. Ja, nu blir det mån. Det där med att åka på de här spådduttarna som är på sidan där. Inte vad kan hämta full turbo hela tiden. Jag tror man tjänar på det faktiskt. Missa turbo. En som inte upp redan. Min bil var orange på undersidan också, eller hur? Var det inte? Jag ville spela med det här laget vidare, men det kan jag inte uppenbarligen inte göra nu då. Smeda snubbe stack! Den där saven där alltså.
Gick upp igen eller? Nej, just det. Torske förra så att. Kom där eller? Nej, så kom till mitt mål direkt. Så blir han arg på mig, eller hur? Nej, vänta lite. Jag skulle väntat där lite, det är skit att jag hoppat upp där på något sätt. Nej. Inte möjligt, för fan, jag skämtar ännu. Oh my god. Kontra till två mål nu då, dömarna. Det här, det kan vi kontra då. Kan vi göra det? Nej, det hinner vi inte. Tappa min bil. Nej, pissrunda för mig, känner jag. Pissrunda! Jesus, vad jag spelar illa nu då. Jag plötsligt så spelar jag skit illa igen. Vad är upp, idioter? Kom igen. Långt tid kvar. Kanske att det här har vi hänt förut. Du vet att det är. Inte när jag håller på där då, men. Viktigt moraliskt mål alltså. Jag var inte med att ställa mig i målet ännu riktigt, med den här vinkeln. Några tre här igen, kan vi komma till den där? Skit, ungen sprängde mig. Men
jag inte om det är någon som spränger mig igen. Måste pressa på lite grann, fan. Tiden går fort som fan nu. Jag knockade min egen. Är det sant? Två gånger om vart jag nu. Det var två gånger om att jag knockade min egen spelare. Nu kan ni forfitta. Vad fan ska ni inte göra det nu innan? När vi blir över 3-0 och det var 3 minuter kvar. Nu vill ni inte göra det. När det är en minut kvar och du ligger under 3-0, då kan du inte göra det. Seriöst. Det här är inga bra lagkamrater alltså, seriöst. Fan, lite på handen liksom. Vi har tagit nästa match, va? Kan det vara guld 2, seriöst? Bara boostad upp. Kom igen, det gick ju så jävla bra i början. Varför kan jag inte fortsätta så för? Men jag får inte komma upp någon nivå heller ju. Klar, men det är kompisar som spelar ihop också. Och de är bra nu då. Nej, jag vet inte om de är bra, nej. Nej, för fan. Bra. Kom bara tillbaka, jag har fan ingen turbo. Vilka turbo här? Vad kommer det? Ja, men. Det är en rörig match det här. Turbo heller.
jag rör det där, känner jag. Inget fritidsspel överhuvudtaget. Nu har jag sett titeln då. Nej. De är närmare än oss, va, eller? Vad fan, svårt träff hela tiden gör jag. Det är så små missar hela tiden nu. Sluta studsa där, jag har missat den. Varför fick ingen epic save på den där för? Jag undrar. De var också lagda, de var också klara, därför. Kan jag få köra med bollen mer än en träff gärna, så man vet vart bollen hamnar någonstans? Det känns som att jag får mer övertag då, känner jag. Om man träffar bollen en gång i taget så bara jagar bollen till, då är det svårt att få upp känslan liksom, förstår jag menar. Nej, jag kommer över med det. Ett jävla mål igen precis i den här slutsekunderna. Irriterande. Nej, jag spelar inte så hyfsat nu alltså. Bara få lite mera, vad ska man säga? Bara lite mera spela, träffa bollen flera gånger, så ska du se att du kommer att släppa igen. Vilket vart MVP var för det? Okay. Alltså, jag gör den som gjorde målet, så att det är 100 poäng. Då är det 7 matcher i gulddivisionen. Pingar att jag börjar ha.
missar jag kanske får bättre träff på den. Titta, när jag får träffa bollen två gånger, då blir det farligt direkt. Det är det jag menar. Det var inte mindre bra. Hoppa upp så där. Nej, jag missade den. Nu får jag skärpa till mig lite, är det talat. Men hur ska jag hitta på det? Ska jag bara köra turbo nu? Tror du den har bakom en blå? Blått lag. Oh my god, vad nära var. Det var jag som sköt, det var därför kanske. Det är inte på mål nu, för det är mottagaren som kommer tillbaka. Vi känns som det vinglar lite grann faktiskt. Viktig match att vinna igen. Jag vill också göra mål igen. Ah.
Ja, jag har missat den där. Jag visste inte om att alltså, jag tror att du tar den där. Därför kommer jag hoppa upp för sent. Ja, det är bara jag kvar här nu eller? Ja, det är det fan av mig. Ah, shit. Vad är det? Jag kan inte vinna matcher uppenbarligen nu då. Uppenbarligen inte. Ett fucking ört mål igen. Helt plötsligt så bara slutar alltid fungera. Är inte det märkligt? Va? Jag ligger för nära bollen, det är det som är problemet då. Så ingen speed heller, vad blir det? Vi som ska pressa på, inte dem liksom. Går ni in eller? Åh, det gick jag tur. Jag har lite flyt för en gångs skull. Trevligt. Ska man behöva åka så långt ner varje gång för att turen ska vända liksom? Undra. Bra att spränga någon, tror jag. Kändes som det. Helvete, vad var det för en fjong-grej liksom? Vad gjorde jag där liksom? Jag var inte så nära bollen.
nu är det så rörigt igen. Vi mål på samma ställe igen. Samma sätt igen. Jag trodde att komma där innan. Jag trodde att skulle knocka den där så att skulle gå ut. Och därför jag tog den lite snett där faktiskt den här gången. Så att jag kunde blocka tillbaka den igen. Nu har vi tur i stället, känner jag bara. Jag tror inte han skulle komma så där nära målet. Jag är galen i alla fall. Hur jävla den här var. Han missade den också. Herregud, vad händer? Mot det där turbone. Nej, för fan, inte möjligt! Varför går det bara bra vissa matcher för? Nu mål igen. Va? Varför går det bara vissa matcher i början sen? Sen är det bara rasare. Ja. Kolla, går det inte. Varför? Förklara det för mig. Varför skulle jag vara så här hela tiden för? Gick ju skitbra i början. Va? Idag. Sen bara, allting bara fuckar upp. Hela skiten. Förklara det för mig, snälla. Snart är det silver igen. Du är seg efter 10 matcher, är därför eller? Vilket fan spel som bäst när jag har spelat typ 3-4 matcher, då börjar det komma igång liksom. Men det var ju bra från början.
Oh my god. Jag bara fumlar med min bil, ärligt, jag gör fan det. Jag är ledsen, jag gör fan det. Där fuckar jag upp till alla tre på vårt lag. Tur att missa dem. Det är en konstig hörna det här på den här banan. Det känns fan som det är en skit passar in. Då tjatar vi 2-0. Ta en paus om man är ute, det är det som är problemet, eller? Gör det, ta en paus om man är ute, så är det vända. Vi kan spola framåt. Paus, 5 minuter. Max.
Okej, let's hoppa. Fan, de har tänkt klar. Det är lite ord. Jag kanske inte har tänkt klar då. Backa ner när bollen kom där. Va? Hur gjorde du sådär för? Vad ska de få mål bara för det? Turmål. Och vi är turmål nu så här. Ja, det fick vi. Det är för skönt, det blir sådär. Bollarna nu, fan, seriöst.
vågar inte gå på någon boll längre. Tack för det igen. Va? Någon som är bättre än den andra här inne, det är det jag klarar. Jag fegar för mycket, jag måste pressa på mera. Kom in i det här igen. Det kanske var duktigt på den. Kan jag få göra mål igen, snälla rara? Det är tråkigt att lämna liksom. Varför? Det är för att ni är silver snart. Vansinn. Det kommer ta 10 dagar för mig att komma upp hit upp igen sen. Skämta med mig. Fortsätter fan alltså.
Torskar den här matchen igen, då slutar jag fan spela det här. Då har jag fan turen försvunnit. Bara oturen när man kommer fram. Se mål då. Fucka upp honom också. Jag rör på båda mina spelare nu, så jag gör passning också. Ja, det går bra nu. Nu rör mina spelare två gånger och sen pass på det. Kom igen nu. Fan, jag... lite mer speed snälla. Så att det kommer att släppa. Direkt. Jag måste ha speed här. Det kan inte vara så stilla. Jag kan bara vara tur där. Men nu får vi se om det fortsätter så här. Igen. Varför känns du på den här bollen för? Upp och rädda den. Upp och rädda bolljäveln. Och så ska vi vinkla upp bilen mera varje gång det är sådär. Man blockar på större yta liksom. Nej. Laggar nu också. Vad gör det? Första gången det laggar idag. Servern är kanske.
Han skulle gå på den, det gjorde han uppenbarligen inte. Han får mål direkt efter liksom. Fan, då försvinner moralen ju. Öka på dem. Såg vi faktiskt bilen där. Det är gott på den där bollen. Jag ställer mig fan här alltså, jag vågar fan inte släppa in en mål mer alltså. Vågar fan inte gå på alltså. Sitter och gäspar nu. Göra mål igen, det är alltid trevligt. När jag gjorde mål igen, fan mig.
rörigt nu igen. Måste vi forfitta som är sämst i laget, eller? Skämtar du eller? Jag har halva matchen kvar. I huvudet. Har du spelat också eller? Igen, fan, vad gör ni för någonting? För det var bra spelare att spela med. Har du gjort någonting? 0-0-0-0 står det på allting. Inget skott på målen, kom igen. Mindre bra utav mig kanske då. Måste dåligt. Turbans. Det var lite turbo. Jag är för nära bollen när jag gör det, det vet jag inte. Enkla mål att lämna han då. Han var sämst också, eller? Trippelträff för att få in den bollen. Inte kul att spela när det går så dåligt. Allting går fan emot den. Jag också, fast till dem. Säg på den där för att jag undrar. Nej, jag skiter efter den här matchen alltså. Spår en match till, sen skiter jag där. Gå ut och spela. Seriöst.
Det här som är det värsta. Det är den här divisionen. Man vet aldrig vad man får. Folk lämnar och håller på. Jag kan inte träffa den där. Silver nästa, va? Det var silver nu kanske. Det kan inte stämma. Guld 3. Var det inte det från början? Det är guld division 3. Var inte den börjar idag? Nej. Kanske jag var. Ja, det var märkligt. Bösa på. Så är det igår. Jag vet inte, jag träffade inte bollen där. Så jag är ju skitlångt ifrån bollen. Fan, en bilängd ifrån, minst. Nej, det är katastrof idag. Just nu i alla fall. Vad är det för jävla studs?
jävla save gjorde du där. Herregud. Jävla save gjorde du där. Trevligt. Det där vet jag inte, fan, jag svänger runt för... Jag ska svänga runt mindre. Och mer än jag. För nära bollen lite, svänger runt för hastigt om man säger så. Där klappar jag alldeles långt ifrån. Jag kan inte klara av sånt. Fan. Där, vad gör jag där liksom? Fan, shit alltså. Jag missuppfattar den där på sista hållet. Där också. Den också. Vad gör jag? Jag kan inte spela seriöst. Sista matchen idag. Går den in nu? Jag har inte tur att du går in, nej. Inte den heller. Ingen på Jura kort. Fan, jag ska spela mer alltså. Okej. Hoppas det går bättre då. Party. Allihopa har problem kanske. Hitta någon bra spelare att spela med. Bra team liksom. Så de är duktiga.
alla fall känslan lite stund där. Knockade han. Tror det var viktigare än att gå på mål, känner jag. Jag vet inte, det fumlar igen. Som sagt, jag fumlade där igen. Kaxa också, ska vi se om det går bättre när jag snart börjar kaxa sig då. Det blir förbannat, det mycket går bättre. Vanligt att det är trä. Det fanns till sekundet. Det vänder så fort det där. Turban är något. Ja, när det blir en mål. Nej. Assistkungen verkar vara just nu. Jag får göra mål själv i det här tillfället. Okej, upp på mig. Jag försöker mål. Jag får göra mål själv, men jag får uppenbarligen hjälp.
Nu är de tysta i chatten helt plötsligt. Vad trevligt. Helt plötsligt så bara... Jag vet inte vad jag ska säga. Nu har de helt backat ur helt och hållet där. Står det inte 2-0 till dem? Ah, vad roligt! Skiva. Mötte random tror jag den här gången. Alla missar nu, laggar det eller? Att du spelar så dåligt från början igen. Matcherna. Vi spelar skit åt i början, så kommer vi igång sen blir vi irriterade. Nära. Tror jag skulle komma förbi
alla tre där. Då är det på vanligt. Whoops. Bollen är alltid något bra. Det var mindre bra. Än så länge det är jämnmatch faktiskt. Det finns chans åt båda hållet kan man säga. Jag har säkert att tiden blir ett problem för det. Det är bra lag. Vi backar upp varandra liksom hela tiden. Där gick jag på för jag kände, jag visste att han var bakom mig där. Jag kände det så, alltså, han var sprängd förut så han borde vara längst bak. Whoopsie. Det är inga mål till hur mycket mål som helst. Efter matchen efter det. Självmål, vad hände? Han har varit upp tidigare. Vinner vi igen nu? Ja, vi gör fan det. Det här var verkligen viktigt att hitta bra kart att spela med. Det har varit guld 2 nu tror jag. Men i alla fall det nu. Igen. Nej. Thank you.
Visst är han ett där lite när jag värt räddningen. Guld 2 igen. Igen alltså. Vad fan har jag knockat nu då? Seriöst. Nu börjar missa igen. Seriöst. Laggar också, det är det jag får skylla på, det att det laggar, det gör fan det. Det var inte laggar liksom, jag har inte gjort det på ett tag. Gick in ändå den här, fan illa. Jag ska fucka upp här borta hos dem en stund. Alltså, är med. Jag trodde jag skulle åka ut på den där. Så därför gick inte jag på den. Passen till dem där, men jag vet inte om jag vet vad tog ni göra någonting, för det kändes som att bollen skulle gå in annars. Wow. Vad mer lägger de? Tror det fan. Är det där? Man faller ihop, eller? Ser ni varningen där på servern? Jag vet inte om connection är typ dåligt. Då det är bara jag som har problemet eller inte. Ja, jag hoppas jag har problemet. Nej, inte slutet nu, inte slutet precis. Fan, det är som att pressa på så mycket.
Vi var faktiskt värd den här vinsten, tycker jag. Nej, för fan! Det var den här vinsten, faktiskt bra. Vi hade för mycket lägen. Bara turmål. Inte blandat den där jäveln. Vad är det? Vi är dizzy. Åh, det är klan. Det kommer ut och skicka igen. Sitter säkert med headset och grejer. Vinster har de dessutom. Om de här har turneringens vinster, då blir jag ledsen liksom. Om vi vinner liksom, då vet jag att du får vinna. Nu börjar jag fucka upp dem med dubbelklicken alltså. Nej, ingen bra pass på det där. Rätt efter. Vad är det? Han tog en tur med. Nej, jag är riktigt lost igen. Riktigt. Hela tiden också. Igen vart jag knockad. Seriöst. Det är inte bara, jag ska säga, det är inte bara att de gör det. Det är bara att jag har otur att träffa dem. Där snackar jag garanterat ihop sig. Okej, pass här nu då. Pass här. Måste vakna till, tänker jag. Får inte göra när man är skittrött. Jag kan inte spela längre. Det känns som att, jag vet inte.
Det laggar igen nu. Det där klarar jag att göra längre. Det är pinsamt att titta på mig spelare när jag spelar i alla fall. Jävla rörigt, det är fruktansvärt rörigt där. Inget teamplays längre. Alla för en liksom. Det känns verkligen som alla förändringar. Okej. Okay. Vad fan har jag sprängt för? Tack bra. Inget teamplay längre. De är inte duktiga liksom, det är som är så irriterande. Vi som inte kan spela som ett lag här just nu. Jag är, de är en man mindre liksom. Kan du hoppa upp i luften längre? Kolla, nej. Och det är ner till tvåan igen, eller? Ja, tack för att ni tittade. Lite halvsekt just nu känner jag. Ha det bra hörni. Hej.